rekord. Så nu, rekord, Mikael. Dela skärmen. Det där ser ut som en bra skärm att dela. Så där. Ha. Cool, cool. Jag tar några huvudsaker som lyfter ut något av det vi ska göra i kursmomentet. Så om jag plussar lite så jag vill inte se allting på samma. Så då. Jag tar första delen då. Och kommer om 02. Vi ska bygga en webbtjänst för geotagga IP-adresser. Ja, okej då. Vi bygger vidare på den. Tanken är att vi bygger vidare på koden vi hade i förra kursmomentet. Och så lägger vi till lite kod. Och så kanske vi tvingas att tänka till om kodens struktur. Vi kanske måste göra lite re-engineering. Alltså bygga om, strukturera om vår befintliga kod. Så trots att den funkar. Så kanske vi ändå väljer att strukturera om den. Av någon anledning. Vi kanske vill göra den mer testbar. Snyggare. Vad nu snyggare betyder. Men kanske enklare att läsa koden. Kanske enklare att jobba med att vidareutveckla den. Ibland hamnar man ju i något läge där man bara dumpar in saker och ting i samma klass. Och den bara större och större. Men den funkar jättebra. Men den kanske inte är så vacker då. Re-engineering, bygga om någonting som funkar för att uppnå några sådana kanske icke-funktionella krav på din kod. Icke-funktionella krav. Lätt att underhålla, lätt att testa, lätt att vidareutveckla. Okay. Ja. Så ja, vi ska typ bygga vidare, skapa en sida, mata in IP-adress, posta formuläret, få dess geografiska position förutsatt att IP-adressen är giltig. Så det är lite bygga vidare på det vi hade och så lägger vi till externa tjänster. Och egentligen i huvudsak så är det väl en extern tjänst som är tillagd. Ni får gärna välja en annan tjänst som gör samma sak om ni hittar någon och tipsar mig säkert gärna i så fall om det. Men den här ska kunna mappa en IP-adress till en extern webbplats. Eller en IP-adress till en position. Geografisk position. Tack. Det här är ett, vad ska vi kalla det då? Öppet alternativ till Google Maps, Google Kartor. Där man rätt så enkelt kan ta och integrera en karta in i sin egen webbplats. Och då in i den här, ni kanske använt det tidigare i och för sig, tänkte jag inte på. Skulle inte förvåna, men man använt det typ i Emils webbkurs eller sånt. För där kan den ju passa in. Men här skulle vi också kunna använda den. Och jag har satt den som optionell har jag gjort. Men det var kanske lite mesigt från min sida. Jag skulle nog egentligen ha sagt att släng in den för 17. Det här ska väl inte vara. Ja, ni vet, allting tar tid naturligtvis. Ja, det står som optionell. Men det är trevligt att se lite kartor när man rättar. Och det är rätt så trevligt att se den där nålen. Att den landar nästan där jag är. När den har tagit min egen IP-adress. Så mycket om de externa tjänsterna som vi ska liksom använda då och koppla in. Och sen så har vi lite tips på det. Och de tipsen kanske inte exempel. De tipsen kanske inte är framgår som superklara tips just nu. Man kanske måste börja jobba med den för att de ska bli klara. Eller så kanske vi måste prata om vissa saker som jag har i min lilla föreläsning här snart. Innan vi får det. Men vi kan väl ändå se vad coachen säger för tips till oss. Den säger att vi ska wrappa C-URL i en egen klass. Då betyder det att vi ska använda någonting som heter curl, en PHP-inbyggd funktion för att göra ja, curl request helt enkelt. Curl kan vi. Curl request till en annan webbplats och hämta resultatet. Och curl request funkar ju jättebra i sammanhanget när vi ska jobba mot två stycken externa webbplatser kanske.
åtminstone jag i alla fall en då, som ger oss ett REST API där vi skickar en API och PS över där på serversidan och så skickar vi en request till den andra servern, postar någon JSON-fråga eller någonting eller en GET-fråga med query-string, får tillbaka ett svar tillbaka och sen så modifierar vi och skickar tillbaka då. Så en sån curl-variant. Men det här tipset som är här säger lite att jag skulle väl, jo, att vad händer om vi wrappar alla metoder som jobbar med curl? Tänk om vi wrappar dem i en egen curl-klass. Är inte det lite överambitiöst kan man tycka då, då? Jag får bara ett lager på ett av POP inbyggt lager. Men kanske är det lite likadant som vi gör med Anax/database som vi använde i våras i POP-kursen. Det är också bara ett lager ovanpå PDO som databas. Men när man bygger ett sånt lager så kan man lägga till små saker som man själv tycker gör PDO då, eller i detta fallet curl, mer användbara. Vi lägger på ett litet lager och kanske kan det också göra så att det blir väldigt mycket enklare att testa våra klasser som använder sig av curl eller database. För att man kan kanske injekta beroenden inne i den här curl-klassen som får den att bete sig på ett sätt som gör att den blir enklare att testa. För nu, alla klasser och all kod som vi skriver nu är ju egentligen, vad ska vi säga, vi bygger dem för flera syften. Det är inte bara att det ska vara kod som ska bygga en webbplats eller kod som ska bygga en REST-server. För det är kod som vi också ska testa. Och nu mer så är hela vårt fokus att vi ska bygga kod som är fullt 100% testbar. Vi ska tänka så. Sen om vi inte lyckas skriva testfall och få 100% kodtäckning och med alla fina search och alltihopa. Ja, men det är en annan sak. Men vi ska ändå försöka börja tänka på det sättet. Att all kod jag skriver ska jag strukturera så att den är testbar. Okej. Så det tipset där kan man beakta. Och om man väljer att inte följa det sen, vilket är helt okej, så kan man ju se om det gick bra i alla fall när man skulle testa. Eller om det hade varit enklare att kanske ha den där curl-klassen och att jag skulle kunna mocka den. Låt se. Okej. Nästa tips från coachen är att separera egna modellklasser. Okej, separata kontrollers dumma vyer, hämta inte info från ramverket. Ja, säger du det, säger du. Men vet du vad? Hela min föreläsning som jag ska ta snart handlar lite om det. Så jag tänkte nog att vi får se om föreläsningen kan ge svar på vad det där betyder. Och lite varför man ska tänka på det där sättet då. Tips, varje klass ska vara 100% kodtäckningstestbar. Ja, men det är väl ett bra tips då. Go, kör på det. Det är väl en bra målbild. Dessutom när coachen Michael här har själv lyckats producera en restserver som fick 100% kodtäckning så ska väl inte vi vara sämre. Ja. Mer tips från coachen till den här uppgiften då. Injekta de ramverkstjänsterna som behövs från kontrolllagret. Okej. Ja, den där frågan kommer säkert någon ställa när vi kommer till chatten sen. Och vad betyder den där? Ja, den betyder... vi har en slide på den i presentationen sen. Men den betyder egentligen att alla de klasserna som vi kommer göra nu, försök undvika att hårdkoda saker i klasserna. Försök undvika att göra att dina klasser är allt för beroende av saker som du inte kan ändra i klassen. Och om du injektar beroenden in i klassen,
Så om klassen har beroende av någon annan klass eller den är beroende av någon konfigurationsfil eller någonting sånt, se då till att konfigurationsfil kanske. Mikael, han gick ner till sin att göra lista här. Hur göra egen config-fil till en modell, klass eller tjänst. Okej, okay. Så sorry. Jag bara skrev inför torsdagen. Så injekta saker in i klasserna. Man kan alltså sätta saker in i klasserna. Så om det är typ en IP-adress där servern ligger, eller skulle kunna vara en konfigurationsfil för servern med IP-adressen eller adressen, eller var man ska börja, vilken version av API-et kanske. Skulle man kunna läsa upp från en config-fil. Då är det mycket bättre att man läser det från en config-fil, eller man har en metod i klassen och man kan sätta värdena. Mycket, mycket bättre än att klassens hårdkodade är någon privat medlemsvariabel. För det blir väldigt, väldigt svårt att testa den klassen under andra förutsättningar. Den klassen är ju bara testbar mot den där remote-servern som är där borta. Och den är ju live. Och när jag kör tester om och om igen så kanske jag kommer äta upp min API-limit och bli utspärrad ifrån den. Så jag kommer förr eller senare komma på att nej, jag måste ju testa det här mot en egen dummy-server eller någonting. Det är mycket smartare. Och för att kunna göra det så måste jag då, ska vi säga, frikoppla mina klasser så att de inte har hårda beroenden, utan jag injektar saker, konfigurerar saker. Okej? Vi klurar lite på det. Sånt brukar faktiskt falla på platsen när man sitter där och försöker testa. Och så märker man att man inte har den där friheten att man kan konfigurera sakerna, utan de är hårdkodade. Då märker man det direkt. Då tvingas man tänka om. Så det är helt okej att göra så också. När vi jobbar med API-nycklar, sista tipset, så är det en känslig data liksom, som man inte vill slänga in och checka in på sitt GitHub-repo. Det är ju ungefär samma sak. Checka in en API-nyckel där skulle vara samma sak som att checka in databaslösenordet på GitHub. Det är typ inte jättebra. Så det vill vi undvika då. Så att tipset är ju, hur sparar man API-nyckeln? Nej, men det är ju jättebra. Vi sparar den i typ en config-fil, kan ju läsa upp den, men framförallt så behöver ju den config-filen inte checkas in då på typ GitHub. Så vi behöver ha någon form av privat, det kanske också, titta nu, ska Mikael scrolla ner igen och förstöra hela, oops. Hur lagra API-nyckel som privat ej incheck resurs, frågetecken, inskygga. Det kan vi ju fundera på till på torsdag kanske. Så då, okej. Okay. Tar vi det. Och eftersom vi nu kan kika, vi kan kika lite framåt i tiden. Vad är det som händer i nästa kursmoment? Så säger man, vi bygger bara vidare på det vi har. Så den koden vi har nu kommer vi återanvända i nästa. Och vi kommer bygga vidare och jobba mot någon annan tjänst. I tidigare kurser så har vi jobbat mot den där tjänsten. Darkskoj API som var en vädertjänst. Som kunde hämta kommande väder. Och som också kunde hämta föregående väder för 30 dagar tillbaka i tiden. Och då fick man, när man gjorde den så fick man en möjlighet att göra många curl-requester samtidigt. Det var när man skulle hämta 30 dagars historik. Så kunde man inte få det i ett API-anrop. Utan man fick göra 30 API-anrop. Och då var det en väldigt bra övning att man gjorde dem. Då var det M-curl använde man då. Som multiple curl. Så att man skickar iväg alla de där 30 requestrarna samtidigt. Och sen väntar man tills de är färdiga innan man gör sitt svar då. Och det är klart att då kan det bli lite mer effektivt än att man ska göra de där 30 requestarna, ja, i ordning.
Men nu var ju problemet med det där, jag tänker ha ungefär samma uppgift i trean, men mitt lilla problem då som jag inte har löst är att det där blir uppköpt. Så jag måste leta reda på ett nytt väder-API, liknande API där jag kan få samma lilla komplexitet där vi vinner saker på att köra multipla requests med mcurl. Så, men det får vara en fråga som jag löser senare under veckan helt enkelt. Men då vet ni att det vi har gjort då med IP-adress kopplat till en position, kopplat till karta, kopplat till väder. Så någonstans där har vi lite roliga saker utifrån andra tjänster som vi slänger in i vår webbplats för att bara visa upp någonting. Det är lite roligare när vi plockar på saker så man kan göra det tillsammans. Och grok. Då tänkte jag titta där, nu har vi inte mycket kvar ju. Det där på torsdag. Vi kan bara kika vad jag tänker göra på torsdag då, för att jag har redan sagt det. Det är tester. Saker som kan dyka upp nu när ni jobbar med själva lösningen. Och lite runt omkring tester. Och jag har också några, jag har inte skrivit det, men jag har några sample. Det finns två stycken sample i kursrepot. Example/sample/någonting. I alla fall två stycken som är högst relevanta för det vi ska göra här till exempel. Där ska jag visa några sådana då, jag tror det var. De är markerade med kursmoment 02, de stycken sample-koden. Men jag tänkte ta och kika på dem på torsdagen. Okidok. Ska vi skrala bort det där? Ja. Nog om det. Jag, i kursmomentet så REM-servern finns med, men delvis så är den väl med som, ja, den är med av flera olika aspekter. REM-servern som sådant är med för att visa som ett exempel på hur man kan dokumentera sin REST-server som ni nu ska göra. Ni ska ju göra en REST-server och ni ska göra en vanlig webbsida. Och sen ska ni också ha en REST-server vid sidan som svarar mot ett REST-API som man bara pratar JSON med. Så vi får liksom två stycken ingångar in i er applikation. Den vanliga klassiska webbingången och den lika klassiska REST-API-ingången. Och sen så har vi delade klasser och sånt här bakom det som vi idag ska prata om, modellklasser lite grann. Så REM-servern har en sån struktur. Dessutom så har den 100% enhetstäckning, kodtäckning av sig. Så jag har med den som ett litet exempel. Ja, jag satt ju naturligtvis och testade den själva upp i förmiddagen, så såg jag att jag ska nog ta och göra lite små uppdateringar eller där. Så jag hoppas att det inte smäller för mycket, då får vi skylla på Mikael. Jag ska göra den färdig sen i eftermiddag också. Men det bör nog funka som den är. Ska vi se om det som vi egentligen vill ha är, ska vi se, kika lite på REST-servern bara för att bekanta oss med den. Vi kikade ju i sig förra gången med, så vi behöver inte titta så mycket på den här delen. Men detta är liksom ett exempel på hur man kan välja att dokumentera. Jag hoppas att jag har skrivit någonting i kraven om att vi ska börja dokumentera vår egen REST-server nu då. På det. Så detta sättet är ett sånt sätt som kan funka. Så den där REST-servern ligger där uppe och snurrar. Ni kan ju egentligen tänka er att ni skulle kunna sätta upp er REST-server motsvarande som en helt egen server som ligger och snurrar och tickar där borta. Någonstans. Finns det egentligen någonting att säga om det här? Nej, det gör det ju kanske inte. Jag tänker ju inte testa den här servern, för det är ju egentligen inget spännande just nu. Vi gjorde det sist.
Och om jag nu scrollar ner. Ja, jag kan scrolla längst ner kan jag. Wow. Så har vi källkoden för den där. Vi har REM-servern där. Ska vi se om det, undrar om det. Ska vi bara se. Hallå. Oj. Vi har REM-servern där och vi har webbplatsen där. Så det kan vi för sig ha. Vi kan bara kika på, för nu är detta en, om vi tittar på detta, det är en komplett webbtjänst som driftas där uppe med dokumentation och ett API där uppe då. Okej. Okay. Så kan vi kika på hur det är organiserat, för vi ska lite organisera vår egen kod så här lite senare i kursen. Typ kursmoment 4 eller någonting sånt där. Och det brukar vara ett litet, eller om det är 4 eller 5, sak samma. Det brukar vara lite klurigt hur man ska tänka då, för då ska man bryta ut all koden som ni skriver nu. Så ska ni bryta ut den till separat modul. En modul som kan integreras i en webbplats. Det brukar vara, det kan vara lite lurigt. Eller så är det jag som har skrivit luriga instruktioner till. Men det funkar lite som med tanke på den här strukturen vi har här då. För då har vi här en REM-server-modul med ett helt eget Git-repo då, som innehåller den koden som är specifik för REM-servern. Och i detta fallet så har vi en kontrollklass och vi har en modellklass. Vi skulle kunna kika lite på hur de jobbar tillsammans. Ja, det tror jag är en bra grej faktiskt. Då behöver vi ta och typ klona den här. Så vi kan göra det. De där två måste jag lösa. Så fult kan det inte vara. Jag tror att jag måste fixa lite med de två config-filerna. Bara titta. Jag har massa saker att göra. Okej. Okay. Så vi har den här modulen. Som också är publicerad på Packagist. Packagist är ju de flesta av er har prövat på NPM-moduler, så som vi använder när vi gör Node och JavaScript. Så detta är motsvarigheten för POP, ett package repository. Så den ligger där, så det är en egen modul. Vi ska kika på den. Vi kan klona den. Kan vi göra? Ska jag klona den då? Okej. Okay. Men jag behöver inte klona den så, va? Ska jag klona den så? Så jobbigt det blev. Nej, vet ni vad? Jag går nog till mig redovisa. Tror jag. Och så kan jag väl bara göra en composer. Ska vi se om vi kan göra det. Require Onax. REM-server. Kan jag göra det? Så ska vi se om jag har en... Vi kan se om det där funkar, annars hittar vi ett annat sätt. Ja, men titta. Det gick ju jättebra. Jag fick ju hem den där. Det är ju rätt så bra. Frågan är då, för då har jag ju bara dubbelkolla här nere då. Jag ska bara se, stänga ner lite saker i min mejredovisa. Det är ett lätt sätt att dra hem en sån modul. Jag kunde ju naturligtvis klona den också repot. Men eftersom jag redan har min atom uppe här så fick jag väl ner den här modulen någonstans. Där ligger modulen. Dessutom fick vi en möjlighet att kika ytterligare på moduler då. Och så har vi källkoden där. Okej, ja, men det är bra. Det ska vi kika på. Då har vi den färdigt där. Sen har vi en... REM-server website. Så den ena repot, det är bara för själva modulen då. Och det här repot som vi tittar nu på, det är egentligen en mer generell webbplats som i sin tur, nu ska vi se vad den gör, som i sin tur plockar hem, dels plockar den hem då själva grunden för hela webbplatsen, i detta fallet är det hela den modulen som den plockar hem.
Och sen så behöver den där externa modulen och remserverdelen. Och så plockar den hem den också. Så den gör det liksom till en liten enhet. Bara för att man ska kunna slänga upp det här som en enhet på en webbserver. Så att det är detta repot som vi tittar på här. Som är grunden till själva den här webbplatsen då. Okej. Okay. Ja, vi tar det så. Innan vi lämnar webbplatsen så ska vi väl bara dubbelkolla lite. Så jag scrollar ner här lite bara. Och så ska jag bara ha en docker-grej. Jag tror att om jag bara, det finns om man plockar hem den. Men om jag inte orkar plocka hem den, vilket jag inte gör just nu då. Så ska jag bara se om jag kan få upp min... Ibland vill man ju ha såna här små servrar körande lokalt. Det kan vara bra ur testsynpunkt. Så då. Jag kan bara se om jag kan få upp min lilla... Ups, det kunde jag inte få upp alls. Jag tror inte jag kan få upp den där heller, för jag tror jag har någonting körande. Nej, det gick jättebra där. Så, men ytterligare, vi kan egentligen bara se det som ett användarexempel på hur man kan jobba med docker, test och utbildning nu då. För att knyta tillbaka till Kenneths dockerkurs. Så i detta fallet så finns det en image som innehåller den här remserver-webbsajten. Den kan jag kicka igång utan att ha någonting hemladdat på min dator, för den ligger ju någonstans där uppe på Docker Store eller vad det heter, Docker Hub. Ja. Så nu har jag väl, kan väl köra den. Så om jag går till 1098, så om jag tar den, jag behöver inte ta den för den är ju helt fel, så här. Localhost colon 198. Så bang, så kommer jag upp med min helt egna lilla lokala remserver då. Och det kan ju vara rätt så behändigt när man testar lokalt. Det kan också vara behändigt att jobba på detta viset när man testar till exempel enhetstester som kräver att jag har med en liten server på detta viset. Jag vill starta upp den på Travis så att jag kan köra mina enhetstester på Travis med hjälp av en egen liten utvecklingsserver så att jag inte går mot live API. Skulle jag också kunna jobba med Docker på det här sättet. Alternativ till detta kan ju vara att göra en väldigt enklare, mycket enklare lokal server där jag bara startar upp PHP-webbserver mot en enkel PHP-fil. Det skulle också kunna vara ett sätt att göra en enkel testserver. Det är någonting som jag har på min anteckning inför torsdagen. Kanske vi kan prata mer om det. Vem vet. Så då. Nu stänger jag ner den där. Behöver vi inte den mer. Så jag tänkte. Innan jag ska gå in i min lilla slideshow. Så tänkte jag bara kika på det här. De klasserna som ligger där. Nu är jag ju med redovisa, men om jag, alla de här modulerna som finns, de är ju egna utvecklingsenheter, så att de ska ju naturligtvis kunna vara testbara och alltihopa. Så om vi nu då har våran remserver, nu gick jag ner rätt in i vendor Anax remserver. Jag ska ju inte göra ändringar här, för de här kommer ju skrivas om jag gör en uppdatering av koden. Men jag kan ändå bara leka runt. Så om jag nu gör en make install, bara får se om den här testsviten för den här modulen går ihop. Så kan vi ju bara kolla det. Lite detta ni ska köra senare då, 4.5. Där ni ska splitta eran MI-redovisa till två olika repon. Och sen så ska ju då enhetstesterna kunna funka på olika sätt i dem. Båda då. Så när ni lyfter ut eran kod, applikationskod till en egen modul, så ska det ju funka med make install och make test. Ja, men jag har ju tur idag. Jättebra. Okej. Okay. Så då vet jag att jag har en remserver-modul med enhetstester som
funkar. Jag skulle säga, jag behöver inte dubbelkolla att jag har 100% kodtäckning. Vi låtsas att jag har det. Och. Så vi kan väl bara se på de sakerna som vi har. Oj, oj, oj. Så då har vi en REM-server som är en kontrollklass och en modellklass. Sen har vi REM-server-testerna som är uppdelade i 1, 2, 3, 4, 5, 6 testfiler. Jag tror faktiskt att det är mer rätt vanligt sätt att koden blir på detta viset. Två, ja, exception-klassen med då, som är specifik för REM-server, men tre. Om detta är tre stycken applikationsklasser så har vi dubbelt så många testklasser för att testa vår kod. Man kan ju fundera på om det ska vara så. Men det är nog inte helt ovanligt utan att vi skriver nästan mer testkod än applikationskod. När vi gör det här på ett väldigt organiserat sätt och när organisationen runt omkring oss också har valt att prioritera att koden är testad som en del, att det finns en testsuite. Så fort man gör en ändring så ska hela koden testas i testsuiten som en del i kvalitetssäkring av programvara helt enkelt. Men ja, vi ska inte kika på allting, men låt oss titta på kontrollen så ska vi se om vi kan få ut någonting av den där i alla fall då. Vi har någon controller, eget namespace, container, injektar saker in i kontrollen. Japp, så den är beroende av $D någonstans här troligen. Kan bara se, den är inte jättestor så jag kan bara scrolla ner lite granna. Okej, vi har en initialize-metod som, ja vad gör den? Den hämtar REM-servern, gör den. Det vi ser är att den här kontrollen har ett beroende till en REM-server. Men just hur det beroendet är gjort är att den här REM-servern, den ligger som en tjänst i $D. Det finns inget direkt krav att göra det. Jag tror att vi gör det nästa kursmoment faktiskt. För det heter DI, det kursmomentet. Dependency injection. Där. Så jag tror att vi väntar med just den där konstruktionen kanske till nästa kursmoment. Ja, men jag tror det. Så oavsett vad, den här initialiseringsdelen hämtar ett objekt av modellklassen REM-server. Gör den, så kan vi säga. Fast den gör det på ett visst sätt då. Ja, så kollar den lite på om den är tom så initieras den. Ja, det är inte så mycket. Okej. Okay. Sen har vi de olika sakerna. Vi har en init action på get. Ja, den hämtar REM-servern. Initierar den. Ja. Okej. Okay. Ja, nej. Det behöver inte göra. Så returnerar den lite JSON-data. Ja. Låt den göra det då. Vi bryr oss inte om det så mycket. Vi kan bara få kika lite översiktligt. Här verkar det ha en liten utility-funktion. Så den här funktionen återanvänds nog troligen. Skulle vi gissa att den där återanvänds två gånger. Den återanvänds bara en gång. Hopp. Va? Den återanvänds inte alls. Då har jag nog bara organiserat ut den koden för att jag tyckte att min controller-metod blev lite för stor. Ja, okej då. Nu har vi den. Så en utility-funktion. Det är helt okej att lägga utility-funktioner i en controller. Inte nödvändigtvis att man ska lyfta ut dem till andra klasser. Om den bara används inom ramen för en controller. Ja, men då är det väl rätt bra att använda den där. Den borde nog vara privat i och för sig då. Ja, det tror jag. Ha. Hämta ett item från datasättet. Okej, då vi jobbar med REM-servern. Vi hämtar item. Men den är inte så stor den här. Posta ett item. Ja. Jobba med getbody as JSON. Det gjorde vi ju förra veckan. Okej. Kastar vi JSON exception. Ja, det blir en bra det, ja. Mm.
vi låter den här, vi kan bara scrolla ner så har vi sett dem put item, delete item, catch all, okej? Okay? Så där har vi i alla fall en controller och i stort sett sådana här, alla de här kontrollerna jobbar mot REM-servern. Så de gör saker på REM-servern som då ska ligga i den där klassen. Ja, okrok. Så om vi tar kontrollen så är den, vi kan se kontrollen mest som en liten, vad ska vi kalla den, nästan som en liten gateway. Så om vi tittar på den här nu, vi behöver inte kika i detalj på den, men vi kan bara gå lite uppifrån och ner lite sådär snabbt. Så har vi en implementation av en REM-server och hela REST-servern ligger här. Så kontrollkoden egentligen var rätt så liten. Där fanns inte så mycket intelligens. Utan all intelligens är tanken att vi lägger då den här REM-servern här istället. I modelllagret, modellklassen. Inte kodad i kontrollklassen. Kontrollen kan vi försöka ha så tunn som möjligt. Och så flyttar vi ut sakerna till den här så blir den mycket större då. Så, ja. Vi behöver inte kika på den. Den gör en REM-server, jobbar mot sessionen, den jobbar med data. Du ser, de är inte stora, de här metoderna. Är de inte? Det här kan nog ge oss rätt så bra rating när vi tar kodkvalitet. När vi tar ett externt verktyg som vi ska göra sen. Och verifiera hur snygg är koden i REM-servern. Mm. Det kan ge oss bra poäng här faktiskt. Små metoder, gärna mindre än 10 rader om det går. Ja, det verkar det som. Ja, till och med där så klarar vi nog det. Ja, men det ser nog bra ut. Det kan vara bra kodkvalitet på den där när vi kör kodmetrix. Okej. Okay. Jag avslutar bara med, och så kan vi bara kika på något av den där exempel, eller vad säger, testprogrammen då. Som ni ser så är det 6 stycken olika testklasser, jag kan kalla det, ja nu vet jag inte riktigt vad jag ska säga, om hela make-test i detta fallet är en test-suite. Ja, det är det kanske. Men vi har i alla fall, vad ska vi säga då, testobjekt, ska vi säga det. Så, ja, om nu våran REM-server och kontroller, nu är det både kontrollklassen och modellklassen som är våra testobjekt då. Så vi testa. Vi skriver helt enkelt, vi organiserar testen i olika klasser, i olika enheter. För att det ska vara lättare, så att de inte blir asstora, de här testklasserna. För lite handlar det om att göra snygg kod även i testklasserna. Så att det är lättare att underhålla testen och få en översikt för det som händer. Så alla de här testen, på något sätt är de organiserade. Och i detta fallet så verkar det vara usage test. Får vi anta att det är på något sätt hur man använder den här. Vi har en setup-klass. Ja, det såg vi här om förra veckan också. Och så testar vi dem. Vi kikar inte på dem i detalj. Vi nöjer oss med att veta att den här organisationen av testerna och det sättet att testa gör att vi kan testa både kontrollklassen och modellklassen. Typ 100% kodtäckning. Nu säger ju ni att bara för att Mikael har lyckats med 100% kodtäckning så betyder inte det att den är väl testad eller så. För det beror ju på hur många, har jag så många testfall som testar alla delar av de mer komplexa kodsekvenserna eller koderna. Där det kanske är baserat inte bara på if-else så att jag har kodtäckning utan också att det är baserat på olika värden. Och alla felvärden. Ja, kodtäckning är en del, men jag måste göra alla certs också. En sak som jag bara kan nämna då är att det är väl min egen organisation av det här, men jag brukar tycka att det är lättare i mitt huvud. Så att jag gör specifika klasser som testar
fel. Där jag specifika testklasser där jag bara provocerar fram fel är min tanke. Och jag tycker väl själv att det är lättare att sortera och organisera lite testerna vad de går ut på. För att ja, det blir bara lättare liksom när jag kommer tillbaka till den här koden om ett halvår, ett år. Jag har en organisation, jag vet ungefär vad det är som jag behöver testa till, vad jag har lagt till för något. Då vet jag att jag måste göra ett testfall där, ett där, ett där. Organisation är alltid bra. Så jag tänkte väl lämna den. Så vad vi har är ett sätt med kodexempel som egentligen visar på hur vi kan bygga upp testerna för vår egen då. Okidok. Gott. Då tar jag och släpper denna för tillfället. Ja. Resten av eftermiddagen när vi har stängt av här så ska jag gå igen. Det var ett tag sedan jag gick igenom den här koden, så jag ska göra det en gång till och se till att koden är uppdaterad för allra senaste versionerna som vi själva jobbar med då. Så om ni får för er att använda den lite mer aktivt så kan ni väl bara pingponga mig om någonting händer. Cool. Då tar vi 15 minuter paus. Min klocka på min dator är 14.04 nu då. Så då tar vi vad blir det då? 14.20. Så tar vi paus och så hämtar vi kraft för att titta på Mikaels slide-presentation om MVC, Solid och lite annat. Smart och gott. Om kodfilosofi helt enkelt. Okej? Okay? Gott. Då tar vi en liten kort paus. Ska jag bara stoppa min kär och